Med Sense Alive kan du bygga precis vad du vill. Bara fantasin sätter gränser. Nu kan du bygga en prinsessvärld med Sense Alive Disney Princess. Från filmen Frozen kan du skapa Elsa och Anna och roliga Olaf med Sense Alive Frozen. Skapa en resebana eller självaste Blixten McQueen med Sense Alive Cars.